Hej igen och välkomna till en ny vlogg. Nu är jag tillbaka i garaget igen och grejer lite röjer bland annat. Försöker få bort allt skrot jag egentligen slängt i lådor bara som jag ska köra till tippen. Det jag håller på med. Sen har jag väl inte riktigt, jag orkar inte filma allting som jag vill bara bli klar med direkt. Nu har jag till exempel bytt lite slangar på 9-5an, den nya som var trasiga eller som jag behövde byta. Bytt hjullager, men det kommer det faktiskt video på också framöver. Jag ska bara orka redigera också, det är det som är grejen. Att sitta och redigera. Så just nu, ja, håller på och röjer som sagt. Fått ut mycket, men det är mycket kvar. Gamla Lexus-delar som jag borde bli av med. Huven till exempel, fronten och växellåda bland annat. För att få lite rent och fint i garaget känner jag. Det börjar bli lite mycket skrot. Men jag har kört in Lexusen i alla fall. Vi ska se er. Där står den. Nu står den och laddar batteri då. Det var lite halvdåligt batteri. Så den får stå in och ladda. Jag tänkte ju köra ut BMWn. Nu är den väldigt smutsig. Det kom från rören där uppe efter att all is smälte. Så sprutade ut lite vatten och det som låg kvar i rören. Så den är skitig och god nu. Måste ju fixa med den också. Jag har ju planer på den självklart såklart också. Men det jag vill främst få till är ju bakrutan så att man kan ha den utomhus också. Under sommaren ifall det skulle börja regna då. För nu har jag alltid fått köra in den i, det var väl senaste sommaren nu. Som jag har fått köra in den i garaget igen då för att skydda den så att det inte kommer vatten i den. Men annars så, nu sitter de här fälgarna på. Jag funderar på om jag ska köra dem denna säsongen. Och sälja de andra kanske, vi får se. Jag har inte bestämt mig. Tanken är att förra sommaren då med Saaben, vi körde till Öland, sov i den bland annat. Men jag vill alltid åka i den här. Den är ju inte så skön att sova i den, men då får man skaffa sig ett bra tält kanske. Kanske ta in någon natt på någon stugby eller någonting, vart man nu åker. Så det får vi se. Finns ju lite att göra med alla bilar. Har ju service, olja, oljefilter, byte på den här som ska göras. Och nya tändstift tror jag har också. Och kupéfilter och luftfilter. Luftfilter har nog inte eftersom det är sportluftfilter på den. Men ja, det finns som sagt att göra. Jag vet ju inte riktigt vad jag gör det helt enkelt jag känner för. Varje gång jag kommer ner hit. Så nu jag försöker få lite ordning, städa som vanligt igen. Går ju så där. Har grävt lite annat också. Men nu vet ni, det kan ju bli såna här mer vloggar också som jag inte gör någonting speciellt. Jag har ju känt liksom att jag vill göra vloggar som man kan ta nytta av. Typ bromsbyte, hjullagerbyte, allt det där. Men det behöver ju inte vara så heller. Det kan ju vara en lätt simpel vlogg bara som man vill följa med. Garagelivet här nere helt enkelt. Och det känns väl gött också att jag slipper känna press på att bli klar med någonting varje video. Utan bara göra saker. Jag vet inte vad ni känner om det, men det är klart att det är kul att se. Istället för att det blir breaks på 3-4 veckor som det har blivit nu då. Så är det kanske bättre att göra någon sån här när man gör lite små grejer. Bara spela in och prata med er då. Ja, de oviktiga sakerna som jag har gjort då, utan att filma. Det är oljebyte på 9-5an, olje- och filterbyte. Bytte ABS-givare i samband med att hjullagret gick sönder. Eller i samband med att jag demonterade hjullagret för att trycka ut ABS-givaren. Då gick den sönder. Men så är det. Så ja, jag försöker bara rensa bort skrot helt enkelt. Vill få det rent och fint. Försöka, det är svårt men sen har jag ju fortfarande, jag vill ha en felkodsläsare till den nya 9-5an. Jag vet inte riktigt vad man ska ha för någon felkodsläsare till den, vad som är bäst. För nu har jag en dags för servicekod då, som innebär det är en lättare variant av motorfelkod. Men min läsare läser bara motorfelkod och kan tyvärr inte läsa dags för service då. Så jag, eftersom jag bytt de slangarna som SAS skulle ge den motorfelkoden jag kunde läsa ut en gång då. De två slangarna är bytta. Men dags för service försvinner fortfarande inte, vilket betyder att jag borde ha en till felkod då, utöver den som var. Så jag vill gärna ha en sån felkodsläsare. Får se vad det blir framöver. Har inte riktigt pengar till det nu heller, men det blir ju mycket bilar och sådär. Samma med den röda 9-3 nu då, som jag vill få sålt bara. Jag vill ju inte skicka iväg den med felkoden som är.
för högt, att sensorn får högt tryck i, ja, evap pressure grej. Jag har ju inte tagit upp och kollat sensorn. Den ska sitta på påfyllningsröret, tror jag. Så det kan väl vara bra att rengöra kontakterna eller vad man ska göra, byta den sensorn kanske, jag vet inte. Hade ju problem med tanken att när jag tankade så liksom så kom bensinen upp ur påfyllningsröret efter kanske 5 liter. Så jag är ju liksom vritt och vänt på påfyllningshandtaget då, så att jag ska kunna lufta systemet. För det är väl det den sensorn ska göra, den ska öppna någon ventil som ska lufta systemet på något sätt, tror jag. Så den vill jag gärna fixa innan jag säljer den. Och sen, ja, det blir i princip det som jag vill göra med den. Men det känns lite, jag kan ju släcka felkoden, men den kommer ju tillbaks efter. Jag trodde jag hade löst problemet, men den kom tillbaks efter typ 5 dagar en annan gång. Så det är icke löst. Nu står bilarna på rad här och skäms. Där står den i alla fall, den som jag brukar nu. Jag får nog ställa av 9-3 eftersom jag inte kör med den. Nu har jag fått ordning på 9-5 som jag kör med. Så då är det dumt att ha den påställd också. Sist jag fixar den i alla fall, så får jag sälja den avställd eller påställd. Vet jag inte, men vi får se. Anledningen till att jag körde in Lexusen nu då var ju för att jag ska byta damasker på den. Vi ska se. Inre drivknuts drivaxeldamasker. Så jag får den här. Den är i plast, den går inte att trä över med ett specialverktyg. Gummidamaskerna går alltid att töja ut och så man kan dra över själva drivknuten. Men här kommer jag nog få separera på drivknuten och axeln så att jag kan trä på den om jag inte köper annan damask då. Och det är på båda sidor bak. Plast känns ju för sig ganska mycket tåligare. Det hade ju gått sönder i 2 sådana här skarvar på gummidamasken då. Men ja, vi får se på den hur det blir. Det är ju snart säsong för att dra ut Lexusen nu. Det vore ju skönt att ha den i ordning. Jag är fortfarande besiktad och sånt, men det är ju till slutet på juni, april någonstans där. Så den kommer ju behöva besiktas sen också till sommaren. Kommer jag troligtvis få höja och allt masa med det där som vanligt. Men det ordnar sig nog. Och sen att bromslampan lyser. Det är alltid något som lyser överallt. Varenda bil känns det som. Jag tänkte väl egentligen bara fortsätta städa. Det kommer inte bli något värre idag. Rö undan, få lite bättre plats och hänga tillbaka verktyg bland annat. Så får vi se. Ladda klart Lexusen. Kanske försöka få ut BMW:n och rulla på den lite grann. Den måste tankas också. Den har ju stått med tom tank här hela vintern. Och jag vet inte, det kanske inte är så jättebra. Men vi får se. Måste ut med soppåse som är full. Den hyllan där med Lexus-delar får väl sortera. Det är vissa delar som är sålda redan. Men sen så är det ju lite saker som jag kan lägga ut i Lexus-grupp kanske. Om folk vill köpa. Eller om det är bra att spara kanske om något skulle gå sönder. Så är det med den saken. Nu när jag höll på att städa här så såg jag. Hittade jag äntligen tjuven som bajsade hela garaget. Eller ja. Särskilt på arbetsbänken där. Det är musbajs varje dag. Jag kommer ner. Nytt efter att jag sopar ner det. Ja, ni kommer få se filmen här i alla fall när jag ser musen. Fan, han hittar vägen upp alltså. Ska du hoppa nu? Ja, kom igen. Oh! Men jävlar, vilken parkourmus är det? Är det nu jag ska slänga ut påsen eller? Nu har jag i alla fall bytt påse efter det i sopkärlet. Och så har jag ställt ut påsen så länge. Så får han hitta ut själv och hoppas att han inte hittar tillbaks. Så jag ställer påsen där så länge och flyttar på den, slänger den om någon dag. Så han får en chans att komma ut i alla fall. Men ja, vad tur jag var här och såg den. Så nu hoppas jag att han inte hittar tillbaks i alla fall. Han kan ju kanske ha kompisar här inne också då, men vi hoppas på att han inte har det. Men nu tror jag att jag har gjort det mesta för idag. Det blir väl lite småplock innan jag drar härifrån. Men tack för att ni kollade på den här vloggen i alla fall. Så ses vi i nästa vlogg. Så ha det bra tills dess. Hej då.